5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 100. Tvär höger. Grön 60. Tvär höger 50. Tvär höger 50. Tvär vänster halvlång. Nyper minus 180. Minus 120. Medium vänster 100. Tvär höger över krön. Tvär höger över krön. Halvlång 40. Medium vänster plus 40. Medium höger minus 150. Tvär höger plus 60. Till medium höger i krön. Svag vänster. Tvär höger minus 60. Medium vänster plus över krön 50. Medium höger minus full höger över krön till medium vänster minus 40. Tvär höger plus 30. Kraftig vänster minus till medium höger plus över krön. Nyper något. Till tvär vänster plus. Till svag höger 50. Medium höger minus 30. Tvär vänster 80. Kraftig höger plus. Till tvär vänster minus. Svag höger 50. Svag vänster minus 30. Medium höger minus 30. Svag vänster över krön 100. Tvär höger, extra lång 150. Extra lång. Medium vänster, halvlång över krön, lucka 50. Till tvär höger 100. Tvär vänster, lång räcke ytter. Tvär vänster, lång räcke ytter. 120. Kraftig höger plus. Krön 60. Svag vänster minus 120. Kraftig höger plus 60. Medium vänster plus öppnar över krön. Till tvär höger minus. Till kraftig vänster plus 180. Tvär vänster över krön. 120. Tvär vänster minus över krön. Lucka 120. Kraftig höger minus halvlång. Dike ytter. Dike ytter. Kraftig höger minus. Dike ytter här. Till tvär vänster 60. Lyft 40. Medium höger minus 120. Litet krön i tvär höger minus. Svag vänster minus 80. Medium höger minus 150. Över långt krön. Tvär höger 120. Tvär vänster plus 50. Medium höger över krön. Nypet tvär minus 60. Nypet tvär. Medium höger Kings 250. Tvär höger 60 här framme. Tvär höger. Medium vänster plus 150. Svag höger minus halvlång 100. Svag vänster extra lång 250. Medium höger. Medium höger 180. Medium vänster över långt krön 60. Medium höger över krön 200.
minus över krön till medium vänster 40, medium vänster krön ner 40, tvär vänster.